Hej, jag heter Yvonne Fors. Jag forskar kring arkeologiskt trä. Jag är också utredare på Riksantikvarieämbetet kring frågor om arkeologiskt trä. Och jag har med hjälp av kollegor satt samman ett program om arkeologiskt trä som dels sammanfattar den stora kunskap som finns i Sverige, men framförallt också belyser de kunskapsluckor, det vill säga vad vi ännu inte vet. Vi har försökt belysa dem och sammanfatta dem i punkter i ett program och sätta in dem i en kontext, i ett sammanhang som beskriver relevansen för i kulturvårdsområdet. Vi försöker också komma på inte bara vilka frågor som ska behöva besvaras, utan hur dessa frågor ska besvaras. Alltså vilka metoder och vilka projekt som behövs komma till för att det ska bli bra. Jag leder ett nätverk som heter Arkeologiskt trä och kemi. Där samlas vi forskare och konservatorer som arbetar med arkeologiskt trä och försöker hjälpa varandra att komma vidare med bevarandet av arkeologiskt trä och besvara de frågor och forskningsfrågor som finns och kunskapsluckor som finns. Ja, jag heter Malin Sahlstedt. Jag jobbar på Vasamuseet som konservator här. Det betyder ju såklart mycket för oss alla som jobbar inom det här fältet att det görs en markering från Riksantikvarieämbetets sida att det här är någonting som man har en nationell ambition med. Det betyder mycket att det finns en produkt också att sätta i händerna på folk som kanske inte är så insatta i området. Jag heter Karin Lindahl. Jag är arkeologisk konservator och jobbar med konservering av främst nyutgrävt arkeologiskt material. Jag jobbar med praktisk konservering. Jag ska använda de metoder som en del forskare då har tagit fram inom konserveringsområdet. Och då är det jätteviktigt att träffas för att det kan vara ett stort glapp mellan en forskare och sen den som ska faktiskt praktiskt utföra konserveringen, implementera resultaten av forskningen. Man har möjlighet att träffas och diskutera och hur man praktiskt kan göra på ett enkelt sätt. Ja, vad gäller vår föremålssamling, då träföremålen som det vi pratar om här, så har vi jobbat med nu under en period att försöka avlägsna järn ur trämaterialet. Trämaterialet är väldigt bemängt med järn sedan tiden på botten där det har legat i anslutning till korroderande järn, andra järnföremål då. Och järnet påskyndar en rad nedbrytande reaktioner. Så vi har jobbat med att försöka avlägsna det här ur träföremålen. Och nu har vi gjort det under en så pass lång tid att vi står inför ett utvärderingsarbete och försöka väga liksom vinsterna med det här mot riskerna. Marinarkeologiskt trä brukar oftast beskrivas som extremt välbevarat jämfört med andra föremålskategorier och från trä som bevarat i torr miljö. Och det är på ett vis sant, för att den fuktiga miljön och den syrefria eller syrefattiga miljön bevarar träföremålen väldigt bra. Anledningen till att vi måste konservera arkeologiskt trä, det har alltså biologiska och kemiska orsaker som sker i den miljön där träet bevaras, alltså på sjöbotten, i sedimenten, i mossen eller så vidare. Det här är två laddredskap som man har använt för att ladda kanonrör och också rengöra kanonrör. Så det har varit långa stänger här. Och den här kolven har då haft ett blad som har suttit där man har lagt ammunitionen. Vi har haft dem då i en kemikalie som hjälper oss att dra ut järnet under lång tid, och sen har vi fått impregnera med polyetylenglykol och har frystorkat efteråt. Så att man ser här förändringen i hur de här saltutfällningarna då som vi hade på ytan har ju avlägsnats helt enkelt. Det här är då ett laddredskap som inte har fått den här behandlingen. Och där ser vi hur vi har de här utfällningarna kvar och att det är de här sura ytorna här då. Det här är en träbit som fortfarande är vattendränkt. Och det är en del från samma trästycke som har fått torka, lufttorka. Vattendränkt arkeologiskt trä bryts ner i den marina miljön eller den vattendränkta miljön på grund av mikroorganismer. Och bakterierna bryter ner cellulosan, alltså det som ger styrkan i träet. Och så länge träet är vattendränkt så är inte det ett problem. Men när man sen tar upp träet till ytan och låter det lufttorka, så när vattnet evaporerar, alltså avdunstar, så är den kraften tillräckligt för att träcellerna ska kollapsa. Och det är helt irreversibelt, det vill säga att det går inte att återställa träet efteråt. Och träet torkar och spricker och kan också vrida sig på olika sätt.
Med det här programmet, Förstå och bevara arkeologiskt trä, hoppas vi belysa de forskningsfrågor som är mest nödvändiga att besvara och fylla de kunskapsluckor som återstår. Målet är att så långt som möjligt kunna förbättra förvarandet och konserveringen av arkeologiskt trä på lång sikt, så att fler generationer ska kunna ta del och njuta av detta fantastiska kulturarv.